Hallå, hallå och hjärtligt välkomna till en ny video här på min kanal. Som ni ser så har jag köpt det nya Spindelmannen-spelet. Jag har inte köpt det utan jag har faktiskt hittat det online. Man ska ta sig fram här med hjälp av sina trådar. Vilken fart jag fick där. Det ser mycket lovande ut så långt. Om jag nu ska vara lite seriös så kan jag väl berätta istället att jag har en tanke på en ny serie här på min kanal som jag har valt att kalla. Och detta spelet heter ju då Double Wires. Och finns som de flesta flash-spel att finna på nätet. Helt gratis att spela. Väldigt fin grafik här till att börja med. Jag känner väl att man blir lockad direkt att trycka på pilen här. Så att man sen kan börja ta sig så långt som bara möjligt. Och sträckan här räknas i yard. En yard, vad är det? Typ en meter. 0,99996 meter. Ja, jag vet inte riktigt. Något i den stilen. Vi skriver det här under så behöver ingen bli arg för att jag säger fel. Ska vi se om jag kommer vidare här. Upsi. Och ska vi sätta som mål idag? 100 yard. Nej, längre än så ska vi väl kunna komma. Det är en massa roliga färger efterhand. Kommer vi till Sverige. Hallå. Nu kommer jag inte vidare. Jo, så. Nej. Shit. Vad ska man med säga om den här serien som jag tänker köra igång? Det finns ju tusentals flashspel egentligen. Det är några som man har kört genom åren kanske. Detta har jag nu testat någon gång för länge sedan. Jag känner igen det lite. Jag tänker väl att ni gärna får komma med tips om det är något gammalt spel. Det är mycket nostalgi för min del när det kommer till flashspel. Det var raster, det var kanske på någon lektion om det var tråkigt, om det var någon datalektion om man redan kunde. Visste hur man skulle trycka på arkiv och sen spara filen till exempel. Då kanske man hoppar över det momentet precis och klickar in sig på något fint flashspel. Gäller att inte ha högtalarna igång. Kunde det bli lite pinsamt mitt i lektionen här. Känns som 100 yard kanske var ett bra mål för mig. Det finns ju mer eller mindre välgjorda. Nej, kolla. Då kommer man ut för att man ut på skärmen. Ja, det kanske var rimligt i så. Det finns ju mer eller mindre välgjorda. Detta är ju väldigt simpelt måste man säga. Det är ju riktigt avancerade spel. Jag tänkte vi får ju ta oss igenom alla kategorier här efterhand. Jävlar vad jag flög där. Ja, 100 yard. När jag når 100 yard då har vi klarat spelet. Det är så skönt att man har redigeringsprogram så att man kan bortse från de här 10 minuterna jag nu har suttit och försökt ta mig vidare här. Och så kan jag bara slänga till. Jo, jag sa just det att det är skönt att man kan klippa i sina filmer så att jag kan slänga er rakt in i action efter att kanske inte alltid går så bra. Ni tror ju säkert att jag är en mästare på dataspel eftersom jag håller på med YouTube. Så är inte fallet. Jag är en medelmåtta skulle jag inte säga. Man har väl olika kvaliteter här i livet. Och en kvalitet som jag har det är att jag är väldigt snäll, tycker många. Hur fan ska jag ta mig ut därifrån? Nej, nu hamnar jag här inne igen. Där vill jag inte vara. Släpp ut mig.
Nej, kolla. Ja, ni ska veta hur adrenalinet pumpar. Och jag kan ju nämna att spelet är helt tyst. Musiken som ligger här, det är ju som jag har lagt på i efterhand. Så det är inte så jäkla mycket action. Det är mest irriterande här när man sitter och spelar, kan jag säga. Nej, inte in där igen. Yes, jag kom över. Och så inte in i den klykan heller. Nej, över den, över den, över den. Tack. Så, ja. Kolla. Nej. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Det beryktade minfältet. Ska vi komma över 100 yards här nu då? Come on, come on. Ta den. Ta den. Och fastna inte nu. Ja. Ja. Yes. Så, nu har vi klarat spelet. Kolla vad det ser ut som. Så att som det är lite längre än så. Så vi kan hålla oss vid liv. Att bjuda på mina skills här nu när jag har övat i typ 2 timmar här som ni inte har fått se. Kolla, nu blev det rosa här till och med, vad fint. Jag kan säga som så att när jag dör nästa gång så är videon slut. Så jag kan passa på att fråga återigen. Detta kan, känns det som det kan bli något kul detta. En kul serie. Det blir helt och hållet avhängigt på vilka spel jag hittar och vilka spel ni kanske tipsar mig om. Och detta blir något av ett pilotavsnitt som sagt. Får se. Sondera terrängen. Upps, den gick inte ens att ta tag i. Kolla här nu va, 150. Men den här terrängen har vi redan sett innan, så det känns lite så att upprepa sig här. Och sen så målas det in efterhand här nu, terrängen, 185,63 yards, som är ungefär så här många meter. Sjukt grymt, om jag får säga det själv. Spelet avklarat, så är det väl inte mycket mer att säga egentligen. Och vi får ett litet outro här. Ha det gott nu. Ses vi snart igen. Hej hej.